Ja men tjena på er. Ja det var en vecka sedan nu. Har ju kommit hem från New York. Fantastiskt vårväder här i Nyköping. Har just varit ute och sprungit. Och idag tänkte jag prata om Brynäs. Vad det är som händer med Brynäs och inför slutspelet. Och sen lite Rangers. Vad vi såg där. Och så var det match i natt som jag sitter och tittar på. Så häng med idag. Jaha, ja kul att just ni tittar idag. Jag tänkte börja med Brynäs. Sen klädseln här, ni får ursäkta lite. Jag har Rangers tröja på mig och jag har Brynäs halsduk. Men jag återkommer till det. Ja, Brynäs form nu då. Det är ju, jag såg den här matchen. Vi såg alla matcher nu, var i New York. Men den här matchen som var sist, eller om vi tar HV-matchen där. Jag tyckte att det gick väldigt, väldigt enkelt mot HV. HV var inte bra. Och Brynäs vann ganska lätt. Så kom då den här matchen i tisdags mot Växjö. Silverberg hade skott i kryssribba tror jag det var. Krysset där. Och sen så studsade det ut och han gjorde en liten tavla och sen så var det mål i baken och sen så rullade det på. Ni som har sett matchen. Och det är klart att det var en besvikelse den här matchen. Men vi får nog... Jag tycker att vi ska lugna oss lite där. Om man går in på Facebook i alla de här grupperna nu, vissa människor är helt hysteriska. Alltså det är hysteri och hur de kan vara så dåliga. Ursäkta, jag har en liten hund här som håller på att tära mig. Hur de kan vara så dåliga. Och det kan bli 2-7 och de skulle vara i Allsvenskan. Och det var så mycket påhopp och på Källgren för mycket skit. Men... jag tror vi ska lugna oss lite här. Jag tyckte man såg på presskonferensen där efteråt att Hjellstedt, han var lite pressad men han var ju inte så pressad som man kan tänka sig då efter en 2-7 förlust. Så jag tycker vi ska lugna oss lite och sen får vi titta här på hela säsongen. De ligger faktiskt etta och leder serien med 8 poäng idag. Ikväll spelar mot Rögle och kan säkra seriesegern idag. Sen har de ju laborerat otroligt mycket med kedjorna nu i slutet på grund av skador och så. Och det gör ju att den här stabiliteten finns inte. Sen är det alltid tråkigt att förlora med 2-7. Men jag tror inte att vi ska vara så oroliga faktiskt. Jag har ju hållit på att jinxa fullt här och sagt att de ska ta SM-guld. Jag står fortfarande fast vid det. Det kommer gå bra det här. Det kommer bli bra till slut. Det är naturligt att det kommer en svacka. Och jag är glad att den kommer nu istället för att den kommer om 2 veckor när allt drar igång. Så jag tycker vi ska lugna oss lite och sen så får man väl se det här positiva med det här. Jag tycker många av de här småkillarna har kommit in och gjort väldigt bra. Hans Revik, tror han heter. Han har ju börjat bli stabil nu i A-lag och det är ju riktigt kul. Han fick skriva kontrakt också, juniorkontrakt. Så att vi ska nog inte brusa upp alldeles för mycket över den här förlusten. Och så hoppas vi på att då Rögle-matchen ikväll, att de kanske tar poäng där och är det så att de inte gör det och Luleå tappar en poäng så har vi ändå vunnit serien. Så att vi kan vara lugna där. Ja, sen det här med Källgren som hände då att de hoppade på hans familj. Och det är ytterst tråkigt och nu var det många som gick på igen. Källgren har inget i Brynäs att göra och allt vad det var. Det är ju skittråkigt tycker jag. För att Källgren har ju varit bra. Han har inte så hög procent. Men vi ska komma ihåg att många matcher i början vann ju Brynäs skotten otroligt mycket. Källgren fick inte så många skott, han fick svåra skott men han vann matcher och han har vunnit många matcher för Brynäs. Så att, och det är i slutänden där det kommer handla om i slutspelet och vinna matcher. Sen Persson där, ja det är klart att han har varit lite bättre på slutet men jag tror att det kommer bli jättebra i slutspelet det här. Och sen är det tråkigt nu om det nu är så att han är klar i Växjö, jag vet inte om det är bekräftat men det är klart att Persson vill vara första målvakt och Källgren har vi på 3-årskontrakt. Så det är ganska naturligt att det förfaller sig så får vi se vad som kommer in sen. Ja, det är Brynäs där. Och som sagt, vi har inte varit på så många matcher. Jag har fått lite skit för det. Jag åker hem nu så att Brynäs börjar vinna. Men jag känner lite att motivationen har dött lite för mig de här sista seriematcherna här nu. Jag tror Nelly känner likadant och även Thomas. Och det kan man väl också se här med spelarna. Jag kan tänka mig att det är ungefär samma sak. Alltså när man leder så stort, man går och väntar på det här slutspelet ska börja. Och jag förstår den motivationsgrejen. Så. Nej, vi får ha is i magen här nu och bara hålla tummarna att vi vinner serien kanske på 100 poäng, vad vet jag.
Och sen så drar det igång nästa vecka, den 20, va. Får vi se om det är då på fredagen eller lördagen. Och då gäller det att vara på plats. Och då hoppas jag att vi alla är på plats. Det kommer väl bli lite huggsexa biljetterna, kan jag gissa. Medlemmar har ju förtur där. Så ni som inte är medlemmar i Brynäs ska absolut bli där. Så får man förtur till biljetterna. Sen om vi hamnar i så här 7:e avgörande och sånt, då blir det väl som vanligt. Då blir det dyra biljetter. Men då gäller det att vara på plats. Så vi ska försöka vara på så många matcher vi kan i slutspelet. Där har vi lugnat ner oss lite nu om någon tycker vi har haft dålig närvaro på matcherna. Så jag säger, Brynäs kommer ta SM-guld. Kanske inte kommer gå lika lätt som jag trodde ett tag, men de kommer ta SM-guld. Nu jinxar jag igen. Farligt. Det får ni ta. Jaha, sen då. Rangers, vi var ju och tittade på 2 matcher. Skithäftigt. Rangers vann första matchen med 5-1. Och sen fick de stryk med 3-2 mot Toronto. Då. Det var jättekul att se. Nelly var med. Hon var väl inte riktigt så imponerad av NHL som jag är. Men hon fick ju se Toronto där som hon tycker är bra. Och det var häftigt. Men det är lite andra tyst vino. Det är lite annat spelstil. Det som jag tycker är häftigt är att domarna blåser inte för alls lika mycket. Utan domarna blåser när det verkligen är något som är fult. Det gör att det blir lite mer flow i spelet, tycker jag. Så det är några sådana grejer som gör att det blir bättre. Och sen är det ju inte det här med klackar och den biten. Sluta vino. Sen är det ju inte det här med klackar och sånt i NHL. Utan det är mera, ja, man hejar på sitt lag och man hejar. Det är inte samma tryck på det här sättet, men när det blir mål blir det ett väldigt tryck. Sen som jag nämnt, det är fascinerande att man kan vara på samma matcher då. Det är derby där på Islanders och man sitter bredvid varandra, det är inget bråk eller någonting. Ja, det är fantastiskt kul, jag tycker stämningen. Så det är nog möjligt att om nu New York går till slutspel så kommer jag att åka på någon mer match med New York. Men först är det Brynäs som vi ska fokusera på nu. Som ni bett om, jag kommer fokusera på Brynäs. Men sen NHL då, sen såg jag matchen i natten till idag, elitseger idag. Så jag kollar på Rangers Washington. Skitbra match, det var 2-2 ordinarie, sen så avgjorde Washington i sadden. Men min favorit Panarin gjorde mål och sen Ovechkin framförallt gjorde mål. Och det är så kul att se den här. Han har nu 10 mål kvar till att slå Gretzkys rekord. Det är så kul att se honom. Alltså han är 39 år gammal och hur han spelar, hur de spelar honom nu. De släpper in honom när de går till anfall och han har jättebra speed i anfall. Och han står där på sitt bortre hörn, det blir på den sidan. Alltså på sitt vänstra hörn, där står han och laddar och han är pricksäker som få liksom. Det var ju en match där mellan honom och Shesterkin igår liksom, vem som skulle. Och Shesterkin tog det flera gånger, men sen så var det var en retur och då small det ju såklart. Så det är häftigt att se att det var nog inte många som trodde där för några år sedan att han skulle klara av det där. Men jag är ytterst imponerad av denna Ovechkin. Så det blir kul att följa. Och bra för NHL och för Washington såklart också att någon kan ta ett sånt häftigt rekord och sen 39 år och kan hålla den. Så får vi väl se om man klarar det i år och om man blir kvar eller jag vet inte. Vi får se. När jag spelar tv-spel brukar jag ha både Washington då brukar jag ha både Bäckström och Ovechkin i mitt Brynäslag. Vi får väl se. Man vet ju aldrig. Ja, det var NHL. New York Rangers är ju på slutspelsplats nu. Som det ser ut exakt idag så är det faktiskt Washington Rangers i första rundan. Och det vore ju skithäftigt. Men det kommer vi till sen. Ja, sen min lilla mundering här. Jag har ju Brynäs-halsduk. För jag pratar om Brynäs. Sen ni som har följt mig har ju sett att jag har haft en liten sån här utlottning på den här. Och det här är ju då en Rangers-tröja med 93. Zibanejad. Och den här kan man då alltså vinna om man blir medlem på min kanal. Det är så enkelt som man går in och blir medlem och då är man med i utlottningen av den här. Och jag kommer lägga ut det avsnittet i helgen. Så vill ni bli medlemmar nu och är medlemmar i helgen, då kommer ni kunna vara med i utlottningen av den här. Och det är en ren utlottning, inga frågor eller någonting, utan det blir utlottning bland medlemmarna. Och den här är ju såklart helt ny. Nelly har haft den en timme och jag har haft den på mig just nu. Den är helt ny, prislapparna kvar och den här kostar nästan 3000 kronor. Jättefin tror jag. Och 93 på ryggen då. Så bli gärna medlemmar. Vad vill jag säga mer? Ja, fint väder i Sverige. Skönt att vara hemma. Samtidigt är det roligt att vara på resande fot. Men nu om 2 veckor så blir det mycket Gävle. Vi kommer vara i Gävle massor.
hoppas på fint vårväder och mycket fina matcher. Och att vi kommer ses där uppe i Gävle alla. Och att vi alla ställer upp nu för Brynäs och inte håller på att såga dem. För det är inte där de behöver, absolut inte. Så går vi för slutspel nu. Så får vi se vad som händer ikväll de sista 3 matcherna. Men det kommer bli bra det här, jag lovar det. Och så, ja, jag tycker det är jättekul att ni kollar på kanalen som vanligt. Tryck gärna en tummen upp, ni får trycka en tummen ner också. Skriv någon rolig kommentar, vi är jätteglad. Och så vill jag hinta för nästa vecka, för då när serien är klar, då kommer jag, Thomas och Nelly gå igenom avsnittet där vi listade tabellen innan serien. Så det blir roligt att se och jämföra då. Jag vet att vi hade Brynäs som 5, där har vi ju fel då. Men så kommer vi gå igenom allting, vad vi tippade och vad det blev i verkligheten. Och så lite kommentarer på det också. Så ska vi också gå igenom alla spelare, vad vi tycker och vem är bäst och vem är sämst och vem ska bort och vem ska vara kvar och sådär. Så det blir lite sånt. Det blir ett ganska långt avsnitt. Så där kommer vi släppa nästa vecka. Jag tror det blir på fredag eller lördag nästa vecka. Och så blir det medlemsavsnitt i helgen. Och kanske något mer nästa vecka. Jag vet inte, det beror lite på. Men jag är jätteglad att ni tittar. Och jag hoppas vi ses live och jag hoppas att ni ses mer i kanalen. Tack för att ni tittar. Hej då!